Tjena. Tja. Hallå. Och välkomna till Syntopia. Idag så bygger vi en minecart rail med creative mode som ska gå till, oj då, det är en creeper. Den här railen ska gå från Gustavs minehus till Planktsjöbaden, för vi har flyttat ut dit nu, som ni, de flesta av er säkert vet. Eller flyttat, för vi hänger där för det mesta nu. Och vi håller på att bygga det här för fullt. Så vi håller på, vi har fixat lite här så att railen fungerar som den ska åt alla håll. Nu håller jag på att sätta glas här runt railen så att det inte ska spåna monster. Ja, och vi håller på att bygga. Vi är nästan framme vid Gustavs hus. Några ynka pyttiameter kvar. Det är fint, det är fint. Det är vackert, förbannat vackert. Eftersom att det här avsnittet kommer bli rätt enformigt, tror jag i alla fall. Nej, vi är snart klara, så jag tror inte det hinner bli enformigt. Nej, men alltså vi måste ju sätta glas också. Tack. Men nu är det någons fläkt som låter jävligt högt. Faktiskt, det där var fan läskigt högt. Ja, det låter som en jävla motorsåg typ. Shit vad den låter. Brukar de låta så här högt? Jag har ingen aning. Kan vara att jag ligger i sängen med den. Yes. Det där ser bra ut, Hugo. Eftersom att det kommer bli rätt mycket bara bygga med glas i det här avsnittet, så tycker jag vi måste ha någon bra samtalsämne. Ja, men det är också en trevlig idé. Är det någon som har ett bra förslag på vad vi kan diskutera? What a splendid idea. A splendid idea. Very well said, my dear. Jag vet inte vad vi ska snacka om. Jag har ingen aning. Har någon ett förslag? Gustav, har du ett förslag på vad vi kan snacka om? Smurfarna. Smurfarna. De är trevliga typ, tycker jag. De är fina. Ja, jag skulle vilja referera till Cartman i Park. Jaså? Varför då? För i ett avsnitt när Cartman försöker försvara smurfarna ifrån att den onda witchen i South Park, vilket jag glömt vad hon heter, försöker fälla skogen. Även om Cartman bara ljuger om allt det här, så visar han fortfarande starkt och nobelt att han står upp för smurfarna. Det är fint. Bor smurfarna i skogen då? Smurfarna bor i svampar i små skogar. Fint, fint. Och det finns så här kraftfält runt deras skogar som gör att ingen ska kunna döda dem. Fan vad coolt. Wow, det var lite mindblow. Yes, det var det. Min fläkt låter fortfarande dag så högt. Den låter grymt högt faktiskt. Ta autotune bort det. Det är inte riktigt det man har autotune till, men... Du. Ja, jag tror jag faktiskt aldrig har sett smurfarna på tv. Eller vänta, jo, det har jag visst. Jag har sett någon sån här tecknad film när de åker till Grekland typ. Skämtar du? Varför? Tänkte du att du... Vilka, måste typ... vilka smurffilmer har ni sett? Jag har faktiskt sett den senaste. Just det, den har kommit en ny. Den har inte jag sett. Är den bra? Ja. Vad handlar den om? Barney är med. Den elaka trollkaren som försöker döda smurfarna som skapade tjejsmurfen Smurfett. Ja. Han försöker... han försöker döda dem. Men så springer de iväg på en... Vad heter det så här... Åh, du skojar. För att de ska fly från honom. Men det är så här Blue Moon heter det. Och det är deras typ så här festival eller vad man ska säga. Okej. Så springer de åt fel håll. Ja, oh, fail. Eller en som heter typ Clumsy eller någonting. Mm. Han, det är lite kul på namnet där att han är Clumsy. Han är verkligen Clumsy. Ja, i alla fall så springer han åt fel håll. Och då följer hans kompisar efter honom. Aha. För att de ska rädda honom. Men
så hamnar de i en portal och hamnar i New York. Aha. Där de, och då träffar de på Barney. Ah. Eller Neil Patrick Harris. Vid ett mer korrekt namn. Barney Stinson. Precis. Från How I Met Your Mother, vilket är otroligt bra serie. Skulle bara kunna tipsa alla på YouTube om den också. Mm. Galet bra, galet bra. Hugo, varför skriver du istället för att bara säga det? För att det går inte att prata, för att man blir så fuckat när man försöker prata på Skype flera. Och då hörs man inte. Det är sant. Nu låter det som ett brandlarm här. Det är någon som försöker imitera ett brandlarm. Ge mig 10 sekunder. Och det här kommer bli kul. Ambulansen behövs inte. Tack. Ah, hilarious. Så, jag är tillbaka. Bra. Varför lät han som en ambulans kan vi diskutera nu. Jag vet inte, han vill in på mentalsjukhus igen. Vill han in på mentalsjukhus? Nej, jag önskar att han vill in dit. För då skulle vi kunna skicka dit honom utan att mina föräldrar hade något att säga till honom. Hörni, hur går det egentligen? Börjar ni... Jag har börjat sätta ut glas på ena sidan. Kan inte du komma hit och hjälpa mig med glas? Ja, men jag går mot dig alltså. Aha, okej, okay, ja men då förstår jag. Sätter du ut en rad i taget? Ja, på ena sidan, ja. Ja. Jag har kommit en bit här på glastunneln. Undrar om jag ser dig. Jag ser Hugo, är du nära Hugo, Gustav? Jag vet inte. Nej, det är han inte. Hugo, vart är du? Vi kan ju faktiskt åka och titta lite på radion. Och bara så att alla vet så är det bara i såna här lägen vi använder creative mode. Alltså när vi ska bygga någonting som behövs. Vadå creative mode? Jag ska. Nej, jag är faktiskt klar med redstone. Ja, men kan inte du hjälpa till med det andra då? Hugo, nej, jag orkar inte. Det är ju som vanligt va? Frågan är vart du är någonstans då? Jag är vid Gustav. Är du? Mm. Tja! Tja! Hur fan bygger du? Va? Vad gör du? Så. Jag sätter också ut här på en sida. And that's the story of the rail. That's the truth. Yes, yes indeed. I know, I'll have a redstone in here, Claude. Vem klev in genom en dörr? Det var min mor. Likt. Fast jag såg henne att vara tyst. Jaså? För att hon får inte vara med på vår kanal för hon är för dålig. Jag är för dålig för att kasta sten. Mhm, det är med. Trollon. Glöm inte att ni kan gilla oss på Facebook nu också. Det har ni kunnat ganska länge. Så ni kan få massa specialvideos, screenshots och till och med kanske ibland få se hur oss på servern ser ut i verkligheten. Oh my god. Om du inte har gett oss på Facebook än, se till att göra det idag. Om du inte har Facebook-account, gör det bara för att gilla oss. Yes indeed. Och åtminstone skaffa en vän, för annars skulle alla se det som ett forever alone face. Det skulle vara lite coolt om man hade det som profilbild då. Den mobbade jävla som inte hade någon vän hade forever low face on profilbild. Mm, faktiskt jag med. Åh, det här kommer ta år, eller? Vad tror ni? Oh shit! Hugo, vad gör du för något förresten? Lite mycket. Men varför hjälper du inte till då? Va? Skojar. Kan inte du hjälpa till och sätta ut glas då? Det vore ju schysst. Snackar vi glaspins eller glas nu? Glas. Okej. Okay. Spelar det någon större roll egentligen? Eller vad? Jag vet inte. Men ska du hjälpa till eller inte? Du bara säger jag vet inte till typ allt nu, känns det som. Jag vet inte. Oj.
Jävlar, det här tar tid kan man säga. Mm. Okej, jag fixar det. Du kan ju fortsätta bygga på min glastunnel där om du vill, så kommer vi mötas så småningom. Okej. Det här var långt tid, tror jag, mina glas med handen. Inte om man har creative mode. Om han har creating mode, det är det som är det roliga. Jag har inte. Det är tur att jag förstår dig. Får jag slå mig, Gustav? Jag kan inte säga att jag inte har creative mode. But why? Det var inte dåligt. Men det är som vanligt. Det var ju som med den andra tågrillen också. Där fick vi inte heller någon hjälp. Där orkade du inte heller. Du, jag byggde hela tunneln. Shut up. Du är så jävla lat. Men du byggde inte glastunnlarna. Nej, det är ditt jobb. Nej, men jag byggde också på tunneln. Du byggde inte den helt själv. Nej, jag byggde den med Anton. Och jag byggde också. Men sen när vi byggde glastunneln, då bara orkar inte du. Nu ska vi sluta bråka, små barn. Nej, jag tänker bråka med Hugo. Men Hugo har köpt välling. Okej. Tyvärr så måste vi avbryta avsnittet, för jag ska köpa välling. Du nu. Varför kör du inte creative mode, Hugo? För att din mamma bryr sig. Mm. Sant. Yes, indeed, indeed. Både det var lite random svar, men vad fan. Kan... Är det skönare att spåna glas 100 gånger om? Alltså, fan, vad onödigt. Ja, ah, jag svälter nog så. Ja, men... Snacka om ineffektiv. Hugo, du är som den här tjocka amerikanen som jobbar på McDonalds just nu. Men jävla rike män som kör med creative mode. Du är så jävla snålig, därför du inte har creative mode. Någon gång borde vi spela in ett avsnitt när vi bara kör med såna där röster. Det vore jävla kul. Okej, okay, vi säger så här. Gillar det här videoklippet om vi ska göra det? Och om det här klippet får... Hur många gillningar? 50. Ska vi säga 50? Ja, det låter bra. Okej, okay, om det här klippet får 50 gillningar så kör vi ett helt avsnitt med de här rösterna. Förstå vad kul! Ja. Jag skulle inte gilla. Gilla! Jag skulle inte gilla det. Den som inte gillar dödar vi. Det är bara väl. Okej, jag gillar det. Det är bara välja nu här. Finns det någon älskarknapp? Finns det någon älskarknapp på YouTube? Mm, vi ska införa det, hade vi tänkt. Det är vår plan. Vet ni vad? Nu kommer jag ta Henriks kommentar med det här med bara, nu väljer du. Det var ett Henrik som kom på den kommentaren. Hello! Just det, Forever Alone Henrik som är från Skåne. Åh, du skojar. Ta bort stormjäveln. Men... Okej, det finns ingen jävel som kommer förstå vad vi snackar om. Nej. Hello. Det är lite internt skämt mellan oss. Hello. Jag tycker inte vi ska ha internt skämt på YouTube. Jo, vi lär dem om våra internt skämt. Vi kan ju förklara vad det är. Det är inget svårt, det är bara att Henrik brukar säga så och ja, det låter kul. Men vet YouTube vad internt skämt betyder? Alltså, vi ska inte snacka med den här rösten än. Säker? Nej, vi sparar det till det klippet tycker jag. Ja, vi får spara på våra... Snålröster! Till det klippet. Vad kul! Nåt. Alltså, fuck vad lång tid det tar. Fast jag är nästan framme nu. Hugo, bygger du också? Jo, men han spånar ju allting. Det gör ni också. Nej, men du spånar ju manuellt istället för att köra creative mode. Men så... Ursäkta för att jag gillar att spela Minecraft Survival Style. Men i såna här lägen är det väl ändå lite jobbigare. Vet du, jag bryr mig inte. Du är så jävla jobbig just nu. Vad fan är det som är jobbigt? Du tjatar ju. Ja, men varför? Du kör ju bara helt jävla onödigt. Vadå onödigt? Varför spelar du inte på creative mode för? För att jag orkar inte köra creative mode. Jag tycker det är tråkigt. Okej, vad är skillnaden nu då? Om du ska bygga det här, varför vill du köra survival mode och inte creative mode då?
inte dö. Eller, Creative Mode kan man inte dö. Så du vill alltså kunna dö nu när vi bygger det här? Hugo, för det första, Tobbe spånar så att, eller vad gör jag? Vill säga, han ändrar så att det blir dag hela tiden. Vad skulle döda dig just nu? Mm, dessutom. Men jag fattar inte hur ni kan klaga på att jag inte kör Creative Mode. Men jag förstår inte grejen, det är bara det. Jag vill köra Minecraft Survival. Ja, men varför vill du göra det i det här läget? Mycket roligare. Det finns ingen som kan döda dig. Vad är det som gör det roligare i det här läget? Jag tycker det är mycket roligare att inte kunna flyga, att inte kunna dö och att man... Jag flyger inte ens, jag går. Inte jag heller, du behöver ju inte flyga. Men drop this, jag fattar inte, varför startar du den här? Det var så jävla onödigt att starta den här konversationen. Varför, Tobbe? För att... Alltså, vill du bråkas eller vad är det? Jag tycker bara det är onödigt för att... Alltså, vill du ha en fight? Varför startar du den här konversationen? Jag fattar inte. Kan vi inte bara sluta det direkt? Jag fattar inte. Ja, ja. Så när jag sagt flera gånger, fortsätt ändå. I just don't get the point. Hugo just whine. Mm. Nu har jag byggt den ena raden hit i alla fall. Mm. Jag håller på att fullborda den ena raden. Jaså, så det behöver inte jag göra? Nej. Då börjar jag på den andra raden. Gör det. Kommer du använda den här nu då, Gustav? Nej. Nej, den får bara stå här. Jo. Jag måste säga att jag gillar inte riktigt regn. Jag är rent... Jag hatar det om jag ska vara helt ärlig. Ja, det borde snöa istället. Det är mycket trevligare. Ja, nu när det är jul och så allt. Ja, precis. Skaffa regnmånt då. Men jag orkar inte byta till bucket. Jag vet inte varför. Jag borde nog göra det. Ja, för då kan man ha privata kistor. Det är mycket najsare. Mm. Plus att man kan ta bort creepers. Alltså, shit vad långt det är. Yes indeed, det är jävligt långt. Då vill jag se dig. Gör du? Mm. Och fan vad nice, det är ett skitbra tecken. Hur länge har vi spelat in förresten? Oj, 17,5 minut. Vi spelar alltid 17 minuter nu för tiden. Ja, jag vet, vi gör det. Men ska vi spela in ett lite längre avsnitt nu? Så de får se när vi är klara, eller? Visst. Det tycker jag vi gör. Vi gör så. Så vi säger grattis till alla tittare. Ni har just vunnit ett längre avsnitt. Trevligt! Jag tycker vi borde göra något annat nästa avsnitt. Hej, Tobbe! Men vi ska ju, ja, vi bygger ju klart det här avsnittet. För det här blir ett långt avsnitt. Japp. Undrar om jag ska döpa det här avsnittet. Bara för sakens skull. Vi brukar inte göra det längre. Men vi kanske ska döpa det här till I like trains. För att vi bygger en tågstation. Eller tågbana. Eller jag bara orkar inte. Ja, det funkar också. Eller så döper du till I like white t-shirts in the rain. Mhm, mhm. I see. Boobies. Yes, well, indeed. Yes, indeed. Just så, du har en vit t-shirt på din skin för din fight, eller hur? Jag tror att... Hur går det med... Gustav, du bygger tillräckligt högt i tak, va? Ja. Sen ska vi bara sätta glowstone över hela skiten. Eller på de flesta ställen i alla fall, jag tror det är det. Och skoja, jag hatar när man... När Mac'en inte känner av att jag håller två fingrar, så att den tror att det är en finger som bara... Mm, det är lite stört. Så koppla in. Va? En mus och koppla in. Jag har en datamus. Oops. Åh, men du skojar. Oj, jävlar, nu blev det väldigt högt här. Så här måste det vara ganska högt dock. Va? Fuck off. Ginger, fuck off. Nu borde det här fungera, tror jag.
This should work. Ja, då har jag nått din tunnel. Fan vad nice. Så den ena sidan är klar? Ja. Fan vad nice, då har vi bara en sida kvar. Du har gjort så här med one track mind typ. One alltså, track? Det är bara en kub på varje så här. Jo, jag vet. Jag bygger lager redan nu. Det är bara för att det ska kännas som att det är mindre kvar. Det var liksom inte det. Ah. Trävligt. Trädligt. Det var ingen bra. Jo, det var inte. Du skojar! Vad nu då? Jävla glas. Alltså, nu går jag hämta en mus. Åh, fuck vad mycket. Shit. Är den tillräckligt hög där? Va? Är den tillräckligt hög här för att åka? Ja, det är den. Tror jag i alla fall. Ja, det är den. No! Kan man gå i den så kan man åka i den. Nice. Fast här tror jag att vi får. Så där får vi göra. Här är den. Nice. Så. Nu så. Hallå? Nej, vi var tvungna att fixa lite. Jag tror att vagnen får åka dit bort. Det är det inte att ha. Åh, det här gick ändå ganska snabbt tycker jag. Mm. Ja, 20 minuter. Jävlar. Fan vad ovan jag är med mus nu. Ja. Är det en sån här gammal fin PC-mus också? Mm. Sån här skitgammal. Nej. Fast den är jävligt skön. Då så. Alltså jag hatar officiellt att flyga. Mm, det är lite jobbigt bra. Och jag hatar regn. Som fan. Slutar aldrig regn eller? Så jag vet inte, om man sover brukar det sluta regna men. Mm. Och undrar hur långt det här avsnittet blir. Det blir nog riktigt långt. Frågan är hur många som kommer orka kolla på det. Ja, det kan du fråga någon som fortfarande tittar på det. Jo, precis. Det kan man ju göra. Ja, ni som fortfarande tittar på det här, kan inte ni liksom verkligen prata med YouTube, verkligen säga till oss till avsnittet vad ni tycker om det avsnittet hittills. Mm. Det skulle verkligen uppskattas av oss. Ni behöver inte kommentera, ni kan liksom bara säg det rakt ut bara. Tänk om man inte orkar. Så kommer alla där hemma tro att ni är helt dumma i huvudet som sitter och pratar med en dator. Mm. Då är det bara att säga ursäkta, jag pratar Skype. Men de gör inte det, då ljuger de. Man får inte ljuga. Nej. Bara om man råkar köra över en bäver. Ja, fast det verkar ju. Som är släkt med utter, för då är det skroff och då jävlar bäst att du ljuger att det inte var du fan. Då skulle du sätta typ en påle igenom röven. Fan, det där var till inte här, skönt. Ja, men skroffe, det är Gustavs pansarutter. Min gröna pansarutter. Det var min idé med pansarutter. Jävla snåljåpar. Men det var min idé med skroffe. Jävla bög. Jag var inte bög. Okej då. Jävla heterosexuella gubbe. Yay. Yay, jag är en heterosexuell gubbe. Men det är en gubbe. Yes, you are. Pensionär. Mm. Pensionärsmuggel. Men vad fan vad jag slår sönder saker nu. Oh, jag blir helt yr av att titta på allt glas. En möglig disktrasa.
hos en gammal champignon. Yes, yes. Vem är det som slår sönder glas i närheten av mig? Det är jag, det är jag. Du byggde för högt, va? Fofon, sluta. Sen är bomba. C'est très bon. Nu bygger jag för högt här med flit, bara som du vet. Ja, det blir ju bra. Fan vad högt det blir här, men skitsamma. Tror jag gör så här att jag går här istället. Jag tror fan det går snabbare. Ja, det där får du ta hand om. Vad i helvete? Satan vad hög den här tunneln blir. Jag tycker vi avrundar det här avsnittet sen med att gå till Gustavs, eller flyga till Gustavs minehus. Sen så tar vi bort creative mode och så åker vi med varsin vagn till Planktkabalen. Det låter som en jävla fin idé. Nu ska vi se, då skulle jag vilja ha lite close. Ej, nu blir det för lågt. Det blir inte alls. Vad snackar du om? Jo, när du kommer hit sen så kommer det ju bli för lågt. Men jag höjer ju. Lol. Känn dig blåst. Yeah, actually. Kind of. Henrik Berg came online. Tobbe, du eller jag host? Jag vet inte riktigt. Jag tror du är host. Är jag? Kan... Då väntar jag tills han ringer så bara trycker jag på den där lilla plusknappen. Plusknappen? Trevligt. Jag tror Henrik inte kommer ringa. Han är för dum för det. Jag tror faktiskt inte heller Henrik kommer ringa. Men om han gör. Åh jävlar. Åh jävlar, plussar du honom? Sa att han plussar honom? Oh, that's not what I... Åh, du skojar bara. Kan det inte bara sluta regna snart? Jag får lite dampanfall här, känner jag. Ja. Man får lite klaustrofobi. Det jobbigaste med Minecraft, alltså det är något som de verkligen skulle kunna ta bort för min del. Ja, det slutar regna. Fan vad nice. De skulle gärna få ta bort regn för min del. Jag ser ingen som helst poäng som det fyller. Det är naturligt. Jo, men alltså, vill de få Minecraft att verka verkligt eller inte, liksom? Det spelar ingen roll. För att om de vill få det, för samtidigt som de verkar försöka få det att verka verkligt med typ regn och sånt där, väder av olika slag, så... Skeleton, zombies... Gör det hur? Och lägga till det här jävla The End med drakar och skit, det är ju liksom... Eller bara ta det här med enchanting. Ja, precis. Det är inte heller speciellt naturligt, så man vet ju inte riktigt vad de faktiskt vill. So what, ett spel. Jag gillar spel. Ja, men precis. Då behöver det inte vara ett regn. Då behöver det inte finnas regn i ett spel. Det var jobbigt. Ja, det är samma sak som Zelda. Minecraft. Att det är en hyfsat normal värld med lite magi och lite monster och allt. Fan. Ungefär som... Nice. Ungefär som... Men du, fan, du är typ klara nu. Eller? Du har inte sett... Du har inte sett glowstone åt andra hållet. Ja, men då kör jag det. Ja, men jag håller på. Men då kan jag börja framför dig en bit. Okej, så vi gjorde alltså det här på 25 minuter? Vi har spelat in i en halvtimme. Okej, det gjorde vi på 35 minuter. Vi började innan vi spelade in. Det som är nice med guldäpplen är att man kan äta dem fast man har full hungermätare. Det make ingen sens. För man får ju så instant health. Jaha. Shit. Fan, här är det ju inte jämnt med glaset. Hur ska det vara här egentligen? Jag vet inte. Sätter ut en rad till. Who cares? Här måste det vara högre. Sådär. Här saknas det glas. Sådär.
ska bara käka godis. Vad har du för godis? Massa ploppgodis. Det är godis 80 spänn. Fan, det måste vara över ett kilo. Mm. Alltså, vi har inte gjort någonting på den här sidan. Vilken sida? Så som att någon bara spammat glowstone här. Här borta. Var? Här, oj helvete. Alltså jag menar, det ser inte ut som att någon har brist om glaset. Nej, jag såg det. Så ska det inte vara. Vadå? Vi bygger här. Ska vi bygga klart i det här avsnittet? För det kommer bli ett jäkligt långt avsnitt. Eller ska vi avrunda nu? Och så spelar vi nästa avsnitt när det är klart, kanske. Ja, vi kan visa den där turen i början på nästa avsnitt, ja. Ja, vi gör så, tror jag. Jag känner att det här börjar bli lite långtråkigt. Eller alltså, jag tror att jag anar att de som tittar inte tycker det är så kul. Så vi avrundar nu. Hej då, allihopa! Innan vi avrundar, ja. Om jag går och spänner i flin, du hör om det. Jag kan komma till dig, så kan vi lyssna. Det är jag som har byggt den. Credit, yay! Och här sitter det lite random glowstone. Fuck. Där är ju du, Gustav. Ska du gå Spanish Flea? Jag har redan tankat en Spanish Flea. Då avslutar jag med att gå Spanish Flea. Okej, nu får ni vara tysta, så höjer jag soundet här. Vi tar det på, vänta. Oj jävlar. Nej. Där. Sound. Okej. Okay. Jag väntar tills du har gått klart, Augusta, så går jag. Nu går jag. Ja, var du tvungen att göra så där. Ja, jag vet inte hur bra det hördes, men i alla fall. Hej då, allihopa! Hej då!